Ja, jag heter Kristina Alexandersson och jag tycker att mycket av samtalet om digital kompetens i skolan här i dagsläget handlar om AI och hypen runt AI som verktyg och hur man ska kunna arbeta med det tillsammans med sina elever. Och då kan man fråga sig, vi kanske inte behöver digital kompetens. Det finns ju AI och vi kanske kan få svar på allting genom att fråga en smart enhet. Ja. Lite raljant kanske. Icke desto mindre så tänkte jag ha den som utgångspunkt för just det korta inspel som jag vill göra i arbetet med digitala nationella prov och vikten utav digital kompetens. Jag heter alltså Kristina Alexandersson och jag arbetar precis som Åsa sa som projektledare på Internetstiftelsen med ansvar för våran satsning Digitala lektioner som är en resurs som man kan använda i undervisningen för att stärka elevers digitala kompetens. Och frågan som jag tänker mig att man behöver ställa sig är när och om det behövs digital kompetens. För om man tittar på den berättelse som finns kring skolan och skolans digitalisering så har ju den blivit ganska polariserad. Inte för att jag tycker om ens använda ordet, men man skulle kunna säga att digitalisering av skolan är en berättelse med två stycken poler. Där man befinner sig ofta i ett läge där man säger antingen det ena eller andra. Ni kanske känner igen det, i alla fall min beskrivning utav den liksom, diskussion som finns kring skolans digitalisering rör sig mellan de här två motpolerna. Någon sorts utopisk beskrivning att om vi bara digitaliserar och använder digitala verktyg så kommer det bara bli möjligheter, datorer och smarta enheter. Medan det finns en annan pool som säger att ja, men skolans digitalisering är bara ett problem. Det finns de möjligheter som man påstår finns med skolans digitalisering. De är inte bevisade. Det finns ingen forskning som visar på det. Riskerna med skärm och skärmanvändning. Istället så borde vi gå tillbaka till papper och penna och använda skolboken som en resurs som vi vet hur lärandet fungerar och det kan stärka lärandet. För ytterst handlar det om en fråga som rör vad är det för någonting skolan ska göra? Ska skolan främja digitaliseringen och använda digitala verktyg? Eller ska skolan främja lärande och vilken roll har då digitala verktyg och digital kompetens i förhållande till det? Jag tänker också att i den här diskussionen kring det här landskapet och skolans digitalisering och vikten av digital kompetens så finns det också en syn på eleverna. Alltså barnen som går i skolan och som skolan ytterst är till för. Tillför man den sidan som säger så här, ja men digitala resurser, ja det behövs och det är naturligt. Och då finns det också en ganska stark bild av att elever är starkt teknikdrivna. De är nyfikna, de kan tekniken. Medan det finns då de som säger så, nej men barn kan, ja de kan använda tekniken men de är inte så kunniga. Och här någonstans behöver vi också förhålla oss i förhållande till det här. Vad är det för någonting barn kan och inte kan och hur är barn? Finns det någonting som vi generellt kan säga om eleverna och elevernas intresse för digitala tjänster eller för skolarbete eller vikten av digital kompetens. Sen handlar det ju också om vad vi har för syn på kunskap. Det vill säga, tror vi att i ett landskap där vi använder digitala verktyg så kommer barn bli mer okunniga, inte få det lärande till stånd, det lärandet som de vill? Eller kommer de drivas av sin nyfikenhet och bli mer så som vi, eller som människorna alltid varit, tänker jag, är nyfikna, lära mer och förstå mer. I den här diskussionen kring digitalisering av skolan så finns det ganska starka uttalanden, bland annat att digitalisering i skolan har varit ett experiment, som vår skolminister sa 21 december 2022. Och samtidigt i den debattartikeln, den är ju naturligtvis gjord för att skapa debatt, så säger hon att ja, men läroboken den är lätt navigerad, användbar, både för elever som av någon anledning kommit efter och för de elever som jobbar vidare och fördjupar sig i ämnet.
Det här tycker jag är ett spännande uttalande, därför att det bygger på något sätt på en idé om att elever eller läroboken är, har vi en naturlig förståelse för? Har vi en kompetens som vi förstår? Vi förstår boken naturligt, men det, även boken måste vi lära oss att använda. Och på så sätt så behöver vi också någon sorts kompetens i förhållande till att arbeta med boken som verktyg. Och det är det som jag tänker att det är det vi missar när vi säger att digital kompetens eller digitalisering av skolan, det handlar bara om att bära in ett verktyg i klassrummet. Vi måste ju också ge elever den kompetens och den förståelse de behöver för att kunna använda de verktygen. Och det handlar då om att visst behöver man digital kompetens, men man behöver också lärobokskompetens för att den ska vara lätt navigerad och användbar. Och nu låter det som jag går i polemik med Lotta Edholm. Det gör jag inte. Jag tycker att diskussionen på den andra sidan som säger att ja, men om vi bara inför till exempel AI så kan vi påskynda ett individanpassat lärande, ge elever fortlöpande bedömning och återkoppling och tillämpa lärandeanalys för att differentiera lärandeprocesser som anpassas till de enskilda elevernas behov i realtid, som UNESCO skrev 2020. Det är lika mycket en föreställning om att det där är automatiskt eller att vi bara har en kunskap att förstå hur vi ska kunna använda de här resurserna. Om vi, att det bara är naturligt eller självklart. Men ingenting av de verktyg som vi har i vår omgivning eller som vi skapar med vår teknik är ju självklara. Vi behöver kompetens för att kunna använda just de verktygen. Och så måste vi fråga oss, är det så här enkelt? Att det handlar om att det finns två poler. Den ena är enskilt bra och den andra är enskilt dålig. Och vi som befinner oss i ett landskap där vi diskuterar och tänker oss att digitala verktyg är en naturlig del av den verklighet och vardag som våra barn växer upp i och som skolan arbetar med. Vi behöver ju också fundera på vad är det för någonting som våra elever kommer till skolan och tycker är självklart. Ja, jag skulle säga att för barn och unga så är nog tekniken ganska osynlig och ganska självklar. Alltså den digitala tekniken är någonting som bara finns där som en naturlig del av vardagen och verkligheten. Det kanske är som magi, kanske. Men då har man ju börjat reflektera kring vad tekniken gör och kan göra. Eller så är det faktiskt någonting som man inte ens funderar kring. Lika lite som jag funderar på hur en bok är konstruerad tror jag att många barn som växer upp idag funderar på hur den digitala teknik som de omger sig med fungerar. Och det tänker jag att det behöver vi som arbetar med att införa teknik eller ny teknik i skolan också vara medvetna om. Vi behöver tänka på och fundera på vad är det för någonting som är självklart och naturligt i våra barns liv eller i de barn som befinner sig i skolsystemet. Om vi tittar på den här modellen eller den här bilden som jag har gjort och försöker liksom ge en bild av vad är för någonting, vilka tjänster är självklara för de barn som går in i skolsystemet idag. Men tittar vi på barnen som går i förskolan så kommer de växa upp där generativ AI är en naturlig del. De kommer aldrig veta om en värld där det inte är självklart att man kan gå till en AI-chatt eller en chattbot och få ett långt svar, ett textsvar som förklarar någonting som man kan anpassa utifrån vilken ålder och vilken situation man är i. De är liksom, de kommer att leva ett helt liv där tjänster som ChatGPT är helt självklara. Och här har jag då plockat in olika tjänster utifrån var, när eleverna är födda. Och då behöver vi tänka igenom att de barn som ska genomföra digitala nationella prov, de kommer inte ha en kompetens eller en förståelse som bygger på att de har förståelse för hur andra tjänster fungerar. För dem är det självklart att man alltid kan snappa snabbt och man kan swipa höger om det är någon man gillar.
För dem är det naturligt med pekskärmar, därför det är någonting som alltid har funnits i deras verklighet och vardag. Och det behöver skolan och skolans arbete förhålla sig till och förbereda och ge eleverna den kompetens som de behöver för att förstå och leva i sin samtid, eller i vår samtid, för att leva i dagens värld. Och det betyder att man behöver både kompetens om hur tekniken fungerar och teknikens möjligheter, men man behöver också få en kompetens som gör att man kan förhålla sig kritiskt och medvetet till det. Och det står ju i läroplanen och i skolans uppdrag, vilket jag vet att alla ni som sitter på det här seminariet känner till. Ni har alla läst det här i läroplanen, att skolan har i uppdrag att förmedla och förankra grundläggande värden och främja elevernas lärande för att därigenom förbereda dem för att verka, leva och verka i samhället. Skolan ska förmedla mer beständiga kunskaper som utgör den gemensamma referensramen för alla i samhället, som alla i samhället behöver. Elever ska kunna orientera sig och agera i en komplex verklighet med ett stort informationsflöde, ökad digitalisering och snabb förändringstakt. Och så fortsätter med studiefärdigheter och metoder att tillägna sig och använda ny kunskap är därför viktig. Det är också nödvändigt att eleverna utvecklar en förmåga att kritiskt granska information, fakta och förhållanden och inse konsekvenserna utav olika alternativ. Och jag tycker att diskussionen om skolans digitaliseringen eller vikten utav digital kompetens för barn och unga har blivit lite skev. Vi pratar, eller i den politiska diskussionen så låter det nästan som att vi tänker oss att de behöver inte få möjlighet att reflektera, kritiskt förhålla sig, utveckla en förmåga att förstå den här digitala verkligheten. Jag tänker att våra barn eller era elever, de behöver både skolbokskompetens, det vill säga de behöver lära sig hur man läser en bok och hur en bok är konstruerad, såväl som de behöver digital kompetens. För det är det samhället som vi lever i. Den ena tekniken utesluter inte den andra. De kompletterar varandra och de ger varandra olika perspektiv. Digital kompetens beskriver ju Skolverket som en kompetens som består av fyra olika aspekter. Att man ska kunna använda och förstå digitala verktyg och medier. Man ska förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Man ska ha ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt. Man ska kunna lösa problem och omsätta idéer och handling. Vi skulle kunna byta ut det där digital kompetens till skolbokskompetens och så skulle vi kunna säga samma sak. För det handlar om att kunna använda och förstå analoga verktyg eller boken som verktyg. Och hur det mediet fungerar. Det handlar om att förstå teknikens påverkan på samhället. Det handlar om att ha ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt i förhållande till den tekniken. Det handlar om att kunna använda just den tekniken för att lösa problem och omsätta idéer. Så jag tycker inte att motsättningen finns där. Men för att försöka driva hem min poäng så anser jag att alla elever behöver digital kompetens. Och då menar jag inte bara att kunna sätta på en dator, utan de behöver också kunna förstå hur en dator fungerar, varför den fungerar så. De behöver få verktyg och kunskap för att kunna ställa kritiska frågor, för att kunna vara säkra i sin användning av digitala resurser. De behöver digital kompetens för att känna sig trygga, för att kunna lösa eventuella problem, omsätta sina idéer i handling. Allt kräver också en förståelse av det samhälle som bygger och använder digitala verktyg, att förstå digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Ja, så varför behövs då digital kompetens? Jag menar att det behövs för att vi ska kunna förhålla oss medvetet i diskussionen kring digitaliseringen av skolan. Vi behöver digital kompetens. Behöver förstå de här aspekterna, för annars kommer vi gärna falla in i att vi bara tror att den andra sidan är ensidig, vilket inte så enkelt är det aldrig. Varför behövs då egentligen digital kompetens? Jo, det behövs
för att vi ska kunna förhålla oss medvetet till det samtal som finns kring AIs roll för skolan. Vi behöver digital kompetens för att förstå vår samtid. Digital kompetens behövs för att förhålla sig medvetet till den digitala verktyg. Men det handlar också om att stärka lärarnas digitala kompetens. För de behöver det för att kunna genomföra digitala nationella prov i skolan. Digital kompetens behövs hos oss som ska stödja lärarna medvetet i arbetet att genomföra digitala nationella prov. För att pedagogernas digitala kompetens är ju en central del av skolans digitalisering. Men pedagogers digitala kompetens kan också göra eleverna medvetna och kunniga och trygga i användandet att förstå och använda digitala tjänster som digitala nationella prov kommer medföra. Så jag vill bara inleda med att säga att jag vet att ni kommer få massor med spännande perspektiv på digital kompetens under dagen. Men om jag får ge er någonting och skicka mer tillbaka ut i verkligheten så är det att arbeta med att stärka pedagogernas digitala kompetens så att de kan stärka elevernas digitala kompetens så att de får färdigheter och kunskaper för att leva och verka i ett samhälle med snabb förändringstakt där digitaliseringen har en väsentlig betydelse. Och där tänkte jag faktiskt avsluta mitt lilla anförande. Så tack så jättemycket.